det står en bil fortfarande i vänsterlinjen där nere. Gör det? Ja. Vart någonstans står den bilen i vänsterlinjen? Nej, vi står på grejen. Så? Jag hörde inte. Upprepa. De kör i vänster. Ja, man kör i vänsterlinjen. Säkerhet till banslut då. Jag vet inte om den kommer ner hela vägen ner till er, men vi ligger bakom. Den glider fint. You're so red hot, baby. Jag var i luften flera gånger. Var inte fullt ös, nej? Ja, nej, jag släppte av. Ja, jag såg det. Hur ska vi få bort den här från då? Nej, du får gärna komma upp hit ändå. Hur får du bort det här från då?